Min medbroder Pater Arkadius från Motala kontaktade mig idag och sa grattis på 35-årsdagen. Det är 35 år idag sedan du avlade dina eviga klosterlöften. Och jag sa oj, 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 har det gått så många år? Och han är några år yngre i klosterlivet. Men jag tänkte, tänk vad det rusar iväg den här tiden. Och jag som inte är så bra på matte brukar inte hålla koll på de här åren, men det spelar ingen roll. Men jag tänkte på en nunna som jag hade läst om. Hon firade 90 år och de frågade henne om hur det var att leva i kloster. Hon hade levt nästan hela sitt liv i kloster. Och så sa hon det att ja, de första 30 åren är de värsta. Sen blir det lättare. Så jag har väl kommit över de där värsta 30 åren då i alla fall. Men vad handlade det om att vara vig till Gud? För vigda till Gud är vi allihopa, var och en på sitt sätt. Det kommer vi inte ifrån. Alla kanske inte vill erkänna det riktigt, men genom dopet är vi vigda till att tillhöra Kristus. Till att tillhöra treenigheten genom Jesus Kristus i den heliga ande. Och den kyrkan som vill fira den stora nåden som Herren har förberett Maria med idag, Marias obefläckade avlelse, att göra henne befriad från arvsynden redan innan Kristi frälsningsverk var fullbordat. Därför att om hon var så att säga blockerad av synden hade hon inte kunnat vara en himmelens port, som det står i liturgin. Öppen för att Gud skulle träda in i världen. Och vad menas med detta? Jo, kyrkan sammanfattade en av kollektbönerna, en av bönerna i Mariamässorna. Och så avslutade med att hon som står helt till förfogande till Gud. Att stå helt till förfogande för Gud. Det är väldigt stort alltså. Det säger allt. Det säger att ingenting är undantaget. Hela livet står till Guds förfogande. Men kyrkan använder det inte bara för Maria faktiskt. Utan jag upptäckte det i flera andra mässor som handlar om helgonen. Alla de heliga har samma uppgift, att stå helt till förfogande för Gud. När jag gick i grundskolan så den bok som betydde mest för mig, det var faktiskt Lilla Therese självbiografiska skrifter, som så vackert på andra språk heter En själs historia. Det är lite mer poetiskt. Men i den så kunde man sammanfatta en enda fras, och det var den som slog mig verkligen och grep mig. Så att jag gjorde ett val att gå i kloster. Och det var att hon sa, jag har inte nekat Gud någonting. Hon säger samma sak men på ett annat sätt, med andra ord. Jag har inte nekat Gud någonting. Och det är helt fantastiskt, och hon bevisar ju det också. När hon blev slagen av tuberkulos. Idag så botar man det, men det gick inte på hennes tid. De flesta som fick det dog. Och det var ganska så dramatiskt eftersom klostret inte hade medel till att ge henne mediciner av något slag. Man hade inte råd med det helt enkelt. Det var ett fattigt litet kloster. Så hon fick ligga i sjuksängen och lida tills det var slut. Men hon drog aldrig tillbaka det här. Hon ville aldrig neka Gud någon. Hon visste, är det Gud, det som Gud vill för mig? Hon hade ju önskat att gå i kloster när hon var 15 år. Men det blev inte så många år. För 24 år var hon när hon avslutade livet. Och jag tror att hela kommuniteten i kloster tänkte nu är det slut med det. Men det var det inte. Hon skulle bli en av världens mest kända personer. Hennes dagbok är trea på den kristna topplistan. Bibeln, Kristi efterföljelse och hennes andliga dagbok. I ett bortglömt litet kloster i Lisieux. Idag är det känt. Efter hennes helgonförklaring, men på den tiden var ingen människa nästan som kände till det. Men så är det. Gud vill så att säga upphöja dem som ställer sig till förfogande för honom. Maximilian Maria Kolbe, en av våra medbröder i konventualorden. Han bad en bön om att få bli till stoft för Maria. Han tog detta på så allvar, han tänkte, jag kan aldrig uppnå en sann helighet utan Maria. Inte det att Maria var istället för Gud. Vissa har anklagat honom för det. Att det var så mycket Maria att Gud nästan skyms. Men så var det inte för Kolbe.
Kolbe, för Kolbe var det precis tvärtom, att jag behöver Maria för att bli ett sådant helgon, bli så helig så som Gud vill. Hon har den rätta vägen, hon har mallen för den sanna heligheten. Och det vet vi ju, liksom läser vi evangelierna så är det ju det när Herren frågar då Maria med släktingar kommer och de säger din mor och dina syskon är här. Och då säger vem är min mor? Vem är min broder? Vem är min syster? Det är nästan som han liksom ignorerar att hon är där utanför och vill besöka honom. De här, och så visar han på lärjan, de här som lyssnar på fadern och gör Guds vilja, det är min mor, min bror, min syster. Men vem mer gjorde det än Maria? Ingen av oss kan säga, eller apostlarna kan absolut inte säga att de gjorde det mer än Maria. Ingen har, så att säga, lyssnat på Gud mer än Maria. Och därför behöver vi henne. Den egendomliga önskan som Maximilia Maria Kolbe hade att bli till stoff för Maria besannades, som ni vet, den, så att säga, den 14 augusti, dagen innan kyrkan firar hennes upptagning i himmelen med kropp och själ. Då blev han kremerad i Auschwitz. Han blev till stoff, så som han hade bett. Men också på ett andligt sätt, inte bara på det fysiska, biologiska sättet, utan han blev verkligen till stoft genom att verka. Han var också sjuklig, han hade bara halva lungan och ibland visste man inte om han skulle klara av sin, men han skulle bege sig till Japan och grunda det klostret, för det hade Maria väl. Han visste att det här ville Guds moder, det här var Guds vilja, och han kämpade och gjorde det. Och när han kom till Japan för att öppna det här klostret så var det motstånd från biskopen, tyckte vi har tillräckligt många utländska missionärer här, vi behöver inte några fler. Och särskilt inte någon som är så nitisk i den här Maria-fromheten. Men biskopen fick naturligtvis ett slag av den helige ande och han tänkte, ja, om ni kan tänka er att undervisa i seminariet, prästseminariet, då får ni komma hit. Och det sa han, okej, det gör vi då. Och bröderna i klostret, de var så fattiga så till och med den som skulle gå och undervisa, för de fick inte visas utan skor, det ville de inte. Så de hade ett par skor i klostret och den som skulle gå och undervisa använde skorna. De måste ha haft samma skostorlek allihopa, annars vet jag inte hur det gick. Eller så sa de en extra strumpa i skon för de som hade mindre fötter, jag vet inte hur det gick till. Men i alla fall, de klarade av det. Och de fick inte grunda klostret i centrum av staden, utan bortåt någonstans, så det var lite utkanten. Och det blev räddningen när atombomben åkte ner. För det var det enda byggnaden nästan i det området som klarade sig. Ingen strålning, och bröderna, ingen av dem var strål, för deras kloster ligger bakom ett berg. Så gjorde Maria, för hon, det var hennes trädgård, det heter hennes trädgård. Maria sköter om allt. Den som står under hennes vård är vig till henne. Det är många som kan bevisa, då är det annorlunda. Det finns en fransk präst som skrev en underbar bok, och det är många i Sverige som har läst den, för den fanns. Och han skrev, det vackraste jag har gjort, det är min mor. Han alltså lägger orden i munnen på Herren. Och det är väl nästan naturligt att man kan säga att ingen av oss kan älska Maria. Men man tror att man överdriver, men ingen av oss kan älska Maria mer än Jesus. Det är fullständigt omöjligt. Det är hans mamma. Och det är klart, han vill att vi delar hennes moderskärlek. Det säger det sista han gör. Han skulle kunna tänka på annat, på sitt lidande, och inte tänka på någonting egentligen, bara dö. Men han säger, se din mor. Det säger han till lärjungen som han älskar, det vill säga till oss. För Johannes representerar hela kristenheten, alla de som vill tillhöra Gud. Och han säger, se din moder. Och lärjungen accepterar och tar med henne hem. Det vill säga, det är det andliga budskapet, att ta Maria hem. Så att vi också lär oss att ställa hela vårt liv till Guds förfogande. Och det är naturligtvis något av de bästa samvetsrannsakan vi kan göra. När vi på kvällen innan vi lägger oss, innan vi går och vilar och tänker,
hur har jag ställt mitt liv till Guds förfogande idag? Har jag stått till förfogande när jag mötte den där besvärliga människan? Stod jag till Guds förfogande? Kunde jag le mot den här besvärliga människan? Kunde jag säga något uppmuntrande ord? Kunde jag visa lite tålamod? Kunde jag det? Eller svek jag Gud igen? Hur gjorde jag egentligen? Kunde jag vara generös, ställa mitt liv till Guds förfogande med min tid, min energi, med det jag har? Gör jag det? Ställer jag mitt liv till Guds förfogande? Eller tänker jag, nej, jag måste tänka på mig själv. Var och en är sig själv närmast, eller hur? Så gör ju alla. Var och en tänker ju på sig själv, eller hur? Varför ska jag bara tänka på andra? Jag undrar ibland hur Maria resonerade. En sak är säker, hon gjorde sig inte märkvärdig trots att hon fick en sån otrolig nåd. Hon förstod ju naturligtvis, det begriper vi. Hon förstod vad hon hade gått igenom, vad hon fick ta emot, vad hon fick höra. Det är därför hon blev förskräckt, inte över att se en ängel om hon nu såg honom, utan över orden att du är full av nåd. Hon förstod precis vad det betyder. Detta är en 16-årig flicka vi pratar om, säger biblisterna. Det är inte en 60-årig dam. Hon förstod att detta var något enormt. Herren är med dig. När prästen säger det i Kristi namn till församlingen och säger, och med din ande. Man tänker inte på det, är precis som det var, jag går dag på er eller hej på er. Det är det ju inte. Herren är med dig. Det är något verkligen, verkligen stort. Hon förstod det. Och hon gjorde sig inte märkvärdig. Hon försökte inte få uppmärksamhet. För hennes son, när han 30 år senare ställer sig i synagogan i staden, så tyckte man, vad är det för märkvärt med honom? Hur kan han tala så fritt om Guds ord och säga att de här löften är uppfyllda? Vi känner ju hans familj. De gör sig inte märkvärdiga. Det är inget märkvärdigt med dem. Han är ju snickarens son. Vi känner dem. Och det är det som är så fantastiskt. Ju heligare du är, desto enklare blir du. Desto mindre märkvärdig blir du. Det finns inga som kan visa oss det mer än den heliga familjen i Nazaret. Många som tror sig liksom vara speciella på något sätt, och alla är vi speciella, men man behöver inte göra teater av det. Desto enklare blir man, desto mindre kräver man. Desto ödmjukare blir man. Och det är det som är så svårt. Att bli mindre, mindre och mindre. Johannes Döparen säger det. Jag ska bli mindre, han ska bli större. Det ska bara peka på Jesus. Och Maria gör ju detta. Hon pekar bara på sin son. Hon pekar inte. Hon säger inte bröllopet i Kana. När Jesus, hennes son, gör det första miraklet. Hör på mig nu. Lyssna på mig nu. Vad jag säger, vad ni ska göra. Nej, hon säger, gör vad han säger åt er. Vad han. Vad Jesus. Tänk om vi alla kristna gjorde samma sätt. Hela tiden pekade mot Jesus. Med våra liv, våra ord. Det vi är helt enkelt. Må Guds moder Maria den obefläckade. Må hon hjälpa oss med sin starka förbön och moderkärlek. Att var och en av oss blir renad från allt det som hindrar Gud. Att ta oss i besittning så att vi ställer hela vårt liv till hans förfogande. Amen.